segra Brage med 6-1 ikväll. Drygt 5 400 personer på Arosvallen såg Peter Markstedt göra 1-0 i den 31 minuten. I Fotbollskväll om en stund får ni träffa Västerås-tränaren Liston Söderberg och ni får även se de andra målen. Nu är han i Allsvenskan igen. Nu är han i Sverige. Ja, det märktes att det var mycket som stod på spel på Arosvallen ikväll. Serieledarna Västerås öppnade darrigt och första halvtimmen var fylld av felpass och höjdbollar. Det var istället Brage som förde spelet. Efter 30 minuter får så VSK sin första hörna. ...1-0. Det är backen Peter Markstedt som är sist på bollen. Efter det släppte nervknutarna för de grönvita den 38:e minuten. Ett inlägg som ser ut att gå förbi alla. Och så dyker Stefan Berlin upp längst bort. Berlin får målet, men det är egentligen Brages Göran Arnberg som ordnar en perfekt lobb över den egna målvakten. 3-0 kommer 4 minuter senare. Det är skytteligaledaren Thomas Andersson som står för förspelet. Och vid främre stolpen finns Mattias Elisson. I andra halvlek kunde sedan VSK spela ut. Redan i första minuten petar Thomas Andersson in 4-0. Fint framspelare av kvällens bästa spelare Mattias Elisson i Västerås. Och just Elisson kom sedan att stå i centrum. I 57:e minuten får han bollen strax utanför Brages straffområde. Stolpe in och 5-0 till Västerås. 6 minuter senare bjuder Elisson på kvällens prestation. Sträckt vrist i bortre krysset. Något som till och med fick Liston att bjuda upp. Att Brage sen reducerade till 6-1 betydde inte så mycket. Det här var Västerås och Listons kväll. Sist VSK var i Allsvenskan var 1978 och då var du också med Liston Söderberg. Hur känns det ikväll? Ja, jag var med. Hur känns det ikväll då? Grad. Ja, det är lika underbart som då. Hur känns det då? Ja, det är... Jag fick frågan på plan och jag tycker frågan är dum. Det är mitt jobb. Jag gör jobb utan att behöver vända tidningen upp och ner och läsa tabellen. Jag håller en rätt vän. Och du Fredrik Giesecke, du är back i VSK. Du är vad man skulle kunna kalla en veteran i laget. Och vad menar ni kvalade 85? Det räckte inte ända fram då. Hur känns det ikväll då? Ja, det känns helt underbart. Det är största jag någonsin varit med om. Och även jag kommer ihåg just den gången när de var uppe i Allsvenskan förra gången. Då stod jag som bollkalle själv. Och det här är underbart. Det går inte att beskriva i ord. Kommer VSK att kunna hålla sig kvar i Allsvenskan? Ja, det är målsättningen. Om man nämner ordet försöka hålla sig kvar, då... Jag ska ha ett möte med styrelsen, då är jag definitivt inte kvar. Det är jag inte. Kommer du att vara kvar som tränare för VSK? Ja, det är inte heller klart. Jag vill höra hur styrelsen lägger upp planerna, vad det finns för ekonomi. För de här orden att vi ska försöka hänga oss kvar, de accepterar inte jag, då är inte jag kvar. Men hittills har du sagt nej, men nu låter du inte lika säker. Nej, det är så många som grinar i den här stan. Så man, om man ska åka söderut och åka ner vägen, då måste jag ju åka över Bergslagen och inte åka genom Västerås. Går du att låta bli efter att ni har kommit till Allsvenskan nu ikväll? Ja, går att låta bli. Det är en målsättning och jag har ju kört den något år tidigare än vad jag räknade med. Men jag var helt bergis på att vi skulle gå till Allsvenskan. Det är ju rubriken är VLT, våren 95. Målet för Liston, Allsvenskan, stora svarta rubriker, det var mitt mål. Grattis Västerås säger vi, det kan bli en skoj i Allsvenskan nästa år. Örebro, Degerfors och Västerås i samma serie. Reportrar sist, det var Britta von Schultz. Efter 30 minuter får så VSK sin första hörna. ...1-0. Det är backen Peter Markstedt som är sist på bollen. Efter det släppte nervknutarna för de grönvita den 38:e minuten. Ett inlägg som ser ut att gå förbi alla. Och så dyker Stefan Berlin upp längst bort.
Berlin får målet, men det är egentligen Brages Göran Arnberg som ordnar en perfekt lobb över den egna målvakten. 3-0 kommer 4 minuter senare. Det är skytteligaledaren Thomas Andersson som står för förspelet. Och vid främre stolpen finns Mattias Elisson. I andra halvlek kunde sedan VSK spela ut. Och redan i den första minuten petar Thomas Andersson in 4-0. Fint framspelare av kvällens bästa spelare, Mattias Elisson i Västerås. Och just Elisson kom sedan att stå i centrum. I 57:e minuten får han bollen strax utanför Brages straffområde. Stolpe in och 5-0 till Västerås. 6 minuter senare bjuder Elisson på kvällens prestation. Sträckt vrist i bortre krysset. Något som till och med fick Liston att bjuda upp. Att Brage sen reducerade till 6-1 betydde inte så mycket. Det här var Västerås och Listons kväll. Västerås är på väg mot allsvenskan trots att ett par omgångar är kvar. Året är 1977, 19 år sedan. Idag är läget precis likadant. Samma förutsättningar, samma omklädningsrum och samma tränare. Nu tar vi varandra hand ordentligt, gubbar. Kriga här. Här är drömläge. Jag blir inte nervös för det vet jag att vi inte blir. Den här segern härifrån, sen jävla namma, kan det vara klart snart. Johan! Gå igen! Gå igen! Visst är det samma tränare, men är det verkligen samma gamla Liston? Jag har väl blivit lite lugn. Jag fick ju en liten tankeställare med hjärtat här, va. Bara för att de här propparna och hjärtat, det kommer ju genom engagemang, va. Det är adrenalintoppar. Jag har ju en bra bit över 100 puls stillastående och den här stilen. Det är inte bra för kroppen helt enkelt. En mot en. Gå aldrig inåt, för du är inte bra på det. Varför gör du det? Spela bollen ner på ytan. Spela 5 meter framför. Så kör bara. Vet du vad Mosson måste göra? Han måste sänka det. Kom igen. Försök hela tiden hädan efter. Det går bättre då, Johan. Nu på slut har vi skära till sig någon halvlek. Och då kan man inte stå overksam. Utan man får ju göra sin röst hörd. Och man kan inte springa runt plan. Då måste man ju gapa över plan. Det är en 66 meter eller något sånt där. Nej, men vad i helvete! Det är fan! Det är tom kasse! Han har varit tränare i 13 klubbar under drygt 25 år och aldrig fått sparken. Pressa! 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 Gå inte mitt på! Varenda gång drar han ju det sådär, det är enkelt! Men jag har ju alltid gjort bra resultat, hävdar Liston inte utan stolthet. Skrävlare och gaphals har han kallats av många. Liston bryr sig inte, för han vet att ingen kan älska fotboll mer än han själv. En lidelse som så när kostat honom livet. Det var för 4 år sedan en allvarlig hjärtinfarkt. Är det värt att kanske riskera någonting för fotbollen? Jag skulle jag lägga av med fotbollen och sätta mig på någon stol någonstans eller på något sommarställe, då är jag tvärdöd. Det är inte många veckor, tror jag. Det här kan man ju bara spekulera i, men så känner jag det i alla fall. Han spelar fotboll ungefär som Liston boxas, skrev Nick Åslund i Aftonbladet i början på 60-talet. Därav smeknamnet. Bara kör! Bara kör! En gång till! Gå ner med bollen! Vad i helvete! Vad i helvetes jävlar! Han ligger med hela armen över han så här! Vad fan blåser inte på det för? Alla jävla ser det inte nu! Det är en tillsägelse nästan om elektronen. Det är skitväl det. Det är
skiter i det samma. Döm vad som händer bara. Det märkliga med Liston Söderberg är att han bara en enda gång, ett år, varit tränare i Allsvenskan. Det var just 1978 med Västerås, som alltså lyckades gå upp den där gången för 19 år sedan. Du har aldrig känt så här att nu får det räcka med fotboll? Nej. Nej. Nej, jag motivation, jag håller på att lära mig fortfarande. Jag tycker jag håller på att lära mig fotboll. Marken! Fortsätter vi! Ja, det kommer att låta mycket, mycket mer om Allsvenskan nästa år i alla fall. Det är helt klart. Här är kvällens resultat. Division 1 norra. Brommapojkarna Sirius 2-0. Vasalund, GIF Sundsvall 3-3. Västerås, SK Brage 6-1. Västerås upp i Allsvenskan. Här kommer några glimtar från den senaste allsvenska omgången. Roland. Nya stjärn nu klart för fotbollsallsvenskan nästa år. Sporten gratulerar. Materialaren i Västerås SK heter Sune. Han är ett geni när det gäller förberedelse. Före klockan 20.46 ikväll lämnade VSK Division 1. 6-1 mot Brage betyder serieseger och en plats i allsvenskan nästa säsong. Var du nervös inför dagen? Nej, det var jag inte. Jag hade tippat 3-0. Så sa jag 5-0 när vi var inne här i halvtid. Men tyvärr, det var 6-1. Ja, men det är rätt bra det också. Ja, det var bara första set. Västerås tog fart mot segerfesten efter en halvtimme. 1-0, Peter Markstedt, lagkaptenen. Ett bra lag ska ha tur. Göran Arnberg, back i Brage, självmål fram till 2-0. Och 2 minuter före vilan, Mattias Elisson, VSK hade flytt. I början var vi, hade jag både spänt och nervös, men vi var laddade också. Så att när målet började rulla in så då släppte det hela, tycker jag. Sa Elisson och målfesten den fortsatte. 4-0, Thomas Andersson, skyttekungen. Hur smakar ordet allsvenska? Ja, det är helt underbart. Det är det man vill spela som fotbollsspelare i Sverige. Med några värvningar så tror jag vi kommer klara oss bra. Men klubben har redan ett par starka namn. Mattias Elisson till exempel. 5-0. Lite senare 6-0 och hattrick. Det blir alltså 6-1 till Västerås som redan börjat planera inför nästa säsong. Vi har tänkt så här att först och främst så ska vi göra en bra insats i Allsvenskan. På sikt så ska vi slåss om internationella cupplatser. Och hur vi ska lägga upp strategierna, det får vi ta ett snack om i styrelsen i veckan. Ja då, visst, visst. Drömmar är tillåtna en dag som denna. Ni ska veta en sak. De här flaskorna tar slut ganska snabbt. Manchester Uniteds anfallsspelare Andrew Cole har brutit båda benen och är borta resten av... MT Hatchard.